Välkommen tillbaka. Jag ska gå igenom räkna med potenser nu. Till exempel, vi har ju. Vi kan börja med något annat tal. Till exempel 4 multiplicerar med 4. Multiplicerar med 4. Multiplicerar med 4. Det är ju 4 upphöjt till 4. Okej. Men om jag har 5 upphöjt till 3, multiplicerar med 5 upphöjt till 2. Den här betyder 5 multiplicerar med 5, multiplicerar med 5, multiplicerar med 5, multiplicerar med 5. Alltså den här är för den. Och den andra, den här, är för den. Så om jag räknar alla 5 så finns 5 upphöjt till 5. Vad ska man göra då? Då adderar man exponenterna. Man adderar dem. Okej? Så till exempel jag har 6 upphöjt till 7. Multiplicerar med 6 upphöjt till 3. Den här, som vi har sagt nu, är vi adderar exponenterna 6 upphöjt till 10. Men vad är så viktigt att ni måste kunna här är att ni måste ha samma bas. Som äran är 6 upphöjt till 7 multiplicerat med 5 upphöjt till 3. Den här måste ni räkna var för sig. Ni måste räkna den först och sen räkna den först och sen multiplicera. Men inte direkt som vi har gjort här. Okej? Så om jag har 10 upphöjt till 3. Multiplicerar med 10 upphöjt till negativ 2. Då har jag 10 upphöjt till 3 plus negativ 2, så har jag bara 10. Det är det. När man multiplicerar så adderar man exponenter. Man brukar skriva så här. A upphöjt till x multiplicerar med a upphöjt till y, alltså samma bas. Så adderar man x plus y exponenterna. Vad händer då när vi dividerar? Till exempel, där är en annan penna där. Till exempel 8 upphöjt till 5 genom 8 upphöjt till 2. Och naturligtvis, ni kan knappa den i miniräknare och se. Men vad ni kan göra här är att om vi expanderar här, 8 multiplicerar med 8, multiplicerar med 8, multiplicerar med 8, multiplicerar med 8. Dividerar med 8, multiplicerar med 8. Som ni ser här, den här, de är lika, det blir 1. De här, de är lika, det blir 1. Så har vi bara 8 upphöjt till 3. Ni kan gissa nu kanske. Man kan göra så här. 8 upphöjt till 5 minus 3. Och då får man 8, nej, minus 2, förlåt. Minus 2 var det. Och då får man 8 upphöjt till 3. Okej, så när man dividerar, alltså dividerar a upphöjt till x genom a upphöjt till y, samma bas naturligtvis, så har vi a upphöjt till x minus y. Okej, vi tar ett exempel till. Så till exempel 10 upphöjt till 10. Dividerar med 10 upphöjt till 5 till exempel. Så har vi 10 upphöjt till 10 minus 5. Då har jag 10 upphöjt till 5. Vi kan ta några till exempel den här. 9 upphöjt till 8 dividerat med 9 upphöjt till negativ 3 till exempel. Då har vi 9 upphöjt till 8 subtraherar med negativ 3. Som ni ser där, vi måste subtrahera. Så har vi 9 upphöjt till 11 istället. Därför att den här blir plus. Okej, ska vi ta några exempel till. Som finns i er bok. 3,5 multiplicera med 10 upphöjt till 4. Multiplicera med 2. Multiplicera med 10 upphöjt till 5.
Så. Okej. Naturligtvis ni kan räkna den här med miniräknare. Men om er lärare säger att ni måste skriva den i grundpotensform, så ni måste göra det. Så vad ni kan göra är samla alla 10. Ska jag kunna säga det? Alla 10. Och sen samla de som är, har inga 10. Okej? Och då gör vi så här. 3,5 multiplicerar med 2, som ni ser där kanske. Och sen multiplicerar 10 upphöjt till 4. Multiplicerar 10 upphöjt till 5. Och då har vi 3,5 gånger 10. Det är ju 7. Multiplicerar med den här delen är ju samma bas. Så kan vi addera exponenterna istället. 10 upphöjt till 9. Nej, det är jättelätt för er att se 7 med 9 0. 9 nollor. Vad blir det? 7 miljarder. Okay. Mer. Har vi 9. Multiplicerar med 10 upphöjt till 6. Genom 2. Multiplicerar med 10 upphöjt till 3. Ska vi se. Då har vi. Det ni kan göra här är att ni dividerar var för sig, alltså 9, dividerar med 2, den kan ni göra, sen multiplicerar med 10 upphöjt till 6 genom 10 upphöjt till 3. Den kan ni göra. Så har vi 4,5 för den första, multiplicerar med 10 upphöjt till 6 minus 3. Därför vi subtraherar när vi dividerar. Alltså subtraherar exponenterna. Så 4,5 multiplicerar med 10 upphöjt till 3. Okej. Okay. Skulle kunna titta om det finns fler som vi kan göra. Nej, det finns inget mer. Den här med miniräknare klarar ni själva den. Så jag går inte igenom den. Ska vi titta om vi kan hitta mer som har nyttja för er. Den här då. 5 upphöjt till 3 subtraherar med 10 upphöjt till 2. Den här ni kan inte göra någonting åt som vi har gått igenom, därför att vi har inte samma bas. Vad ni kan göra att ni räknar bägge två, alltså 5 upphöjt till 3 är 5 multiplicerar med 5 multiplicerar med 5 och sen subtraherar med 10 multiplicerar med 10, så har vi 125 där. Så tar jag med 100. Så får vi 25. Jag tror det är viktigt att ni förstår det. Att man kan inte göra samma sak när det är minus eller subtraktion eller addition. Eller även om det är multiplikation, om det är inte samma bas. Ni kan inte göra samma sak som vi har gjort innan, att ni adderar eller subtraherar exponenterna. Okej. Okay. Jag tror det allting som vi har gått igenom nu är faktiskt med i boken. Men en sak som jag skulle kunna tänka att berätta lite grann är, ni vet att när täljaren är lika med nämnaren, alltså de är lika, exakt lika, det får vi en hel. Okay. Så till exempel, jag har 5 upphöjt till 3 dividerat med 5 upphöjt till 3. Det är också hel. Alltså 1. Men om jag skulle göra den som vi har skrivit här, den här. Om jag skulle göra där, så får jag 5 upphöjt till 3 subtraherar med 3. Så får jag 5 upphöjt till 0. Alltså 5 upphöjt till 0 är samma sak som 1. Så man brukar skriva så här. Ett tal upphöjt till 0 är samma sak som 1. Så om ni har ett tal upphöjt till 0, det är hela tiden 1. Mm?